på att ni, när ni flyttar fram, ni ska inte röra här. Här är betong. Inte så här. Okej. Håll så till knappen. Itch! Kortast med mig. Kortast med mig. Itch! Ni! Sam! Una sa. Itch! Ni! Sam! Si! Age uke. Itch! Ni! San! Si! Go! Bak! Itch! Ni! Itch! Ni!